Uppgift 6, 10 uh, personers längd i centimeter är som ni ser här. Om man dividerar... Uh, jag har gjort ordning här nu då. Om man letar efter medelvärde. Dividerar man med 10 så har man 179. Det här är som x då så har vi x subtraherar med x bar det är den som de vill veta här. Förklara varför summan av avvikelserna från medelvärdet inte är ett lämpligt mått på spridningen. Som ni ser här är avvikelserna från medelvärdet så har vi 167 men subtraherar vi med 100 om jag kan halvera den här då så gör jag så här 167 subtraherar med 179

negativ tolv, inte åtta. Förlåt för det. Jag tänkte väl att någonting har fel i min hjärna. Negativ tolv. Eh, just det. <laughs> 171 minus 179. Vad blir det då? Negativ åtta. Eh, 172 minus 179. Vad blir det? Negativ sju.

Minus 179. Och det är 16. Så. Och sen om vi adderar allting den där. Eh, to see. Vi har negativ 12. Minus 8. Eh, minus 7. Nej, minus 8, minus 7. Minus 5, minus 4, minus 1, plus 6 plus 15 plus 16 så får jag noll. Om jag adderar allting den här så får jag noll. Det är inte bra att använda den här. Den som är bra att använda är standardavvikelse där. Därför den ger oss lite bättre. Hur räknar man det? Jag ska pausa lite. Om du har räknare som är Casio fx9750 så gör man så här, meny. Så kommer det till start och sen exe. Och då skriver du allting 167, 171, 172, 174, 175, 178, 179, 185, 194, 95 och så alltså ska du Kalk F2 ska du trycka en variabel bara den här gången. Så ser du att medelvärdet som vi har hittat innan är 179 och då har vi standardavvikelse som är 9,5 så den avviker tio, ungefär 10 centimeter från, från 9,5 centimeter. Så den avviker ö, no, no, tio, no, nästan 10 från, från medelvärde helt enkelt.